Från och med idag onsdagen den 15 augusti får danskarna inte längre röka på allmän plats. Och krogen är inget undantag, även om den nya lagen är en aningen luddig. Helt klart är dock att den inte uppskattas av alla. Personligt så syns jag att det har skrivit in över våra rättigheter. Vad man vill göra i det offentliga rum syns jag är okej. Men här betalar jag alltså huslejen. Och så syns jag inte att loven, jag syns den är menneskestridig. Alltså det är mitt ställe, det är mig som betalar huslejen. Och jag syns det hade varit okej om jag skulle reklamera med om man måtte ryge eller inte ryge. Men så kan ikke rygerne jo bare vælge ikke at komme ind. Så vil de jo aldrig blive generet. Ja, jeg synes, det er noget... Jeg kan ikke lide det. Jeg har selv røget og holdt op i 99. Men alligevel holder jeg med rygerne. Fordi jeg synes ikke, staten skal bestemme, om man må ryge eller ikke ryge. Hvis folk ikke vil ryge, så kan de bare gå et andet sted hen jo. På krogen Strandborg kommer man att inrätta ett rökrum till sina gäster. För Tina Nielsen har inga planer på att bryta mot lagen. Jag kommer till att överhålla lagen, för det ska jag. Men det är någon där är tyke, det är någon där är tynne, det är någon där ryger, det är någon där dricker för mycket, det är någon där dricker för lite. Ikke? Och sådan är det hela vägen igenom. Vi är forskjellige, och det ska vi lära att acceptera och hålla av hinanden. Men det är inte det vi gör. Vi pejer fingre. Jeg har tit tænkt på, nu når det her rygning bliver hverdag, hvem skal de så gå i kødet på? I stedet for at tage de store problemer, som der er, så har politikerne åbenbart ikke andet at lave. Og de forskellige sundhedsorganisationer har ikke andet at lave, end at gå efter os. Det har fungeret i så mange år, det her. Og det har været hyggeligt og dejligt. Og hvis man vil, så kan vi alle sammen være her. Både om du ryger eller ikke ryger. Ved du hvad, jeg skal finde mig i, at der kommer mennesker ind, som har taget bad i en eller anden Chanel nummer 5. Det synes jeg er slemt, men det må de godt. Sådan er det. Men alle er ikke lige kritiske til den nye lagen. På gæstgiveren ved Axel Torv anser man røgforbuddet var positivt både for gæster og personal. Jeg synes det er godt. Ja, på grund af for personalet, altså arbejdsmiljøet bliver rart at være i. Derfor synes vi, det er rart. Altså, det kommer til at indebære, at de skal være røgfrie på arbejdet. De må ikke ryge på arbejdspladsen. Og så giver det dem selvfølgelig et bedre arbejdsmiljø, fordi de ikke skal arbejde i røg. Hvad siger din personal om dette? Det er ikke alle, der synes, det er rart. Nej, der er mange af dem, der ryger. Det er klart, når der har været røg på virksomheden i rigtig mange år, så smitter det af, så der er mange ryger blandt personalet. Men der er også mange, der siger, at fra i morgen af, så stopper de. Så nu må vi se. Vad tror du att det kommer för reaktion från besökarna här? Alltså jag tror dem där är vant till att komma som rygegäster, de vill bli vrede. Fordi de føler att man, alltså det är ju gränsöverskridande för en där ryger när man plötsligt laver ett forbud. Men jag tror att det är många som blir glada. Och jag vet att med hänsyn till spisegäster så vi får fler barnfamiljer in och spise när det är rygeforbud. I Sverige har rökförbudet vid det här laget blivit vardag. Ingrid Lind från Helsingborg är positiv till att danskarna nu följer efter. Ja, det, givetvis som icke-rökare så upplever jag ju det väldigt positivt. Jag skulle kunna gå ut och sätta mig på en restaurang och slippa sitta i en massa rök. Så att det bara positivt. Då tycker du att det har utfallit i Sverige, det här förbudet? Förvånansvärt bra. Men det är klart, man ser ju alla som står utanför och röker och kastar omkring sig. Så, men det är väl en följd av det hela. Men jag tror det blir bättre med tiden också. Och faktiskt att det har gått relativt bra tycker jag. Kommer du besöka puben oftare? Jag tror inte det.